Klart. Ett. Två. Kör. Galopp 4, Tarzan SS. Utifrån kommer 5, Black Money. 5, Black Money tar hand om täten som andra två, Mariella Jibb. En bit ner till 3, Cheese Philly, 1, Rooney. Där invändigt finns 9, Alfons Loss med 6, Derby Princess på utsidan. Galopp hade vi för 7, Isor Accent. Men täten har 5, Black Money som andra två, Mariella Jibb. Stor lucka till tredje hästen, 3 Cheese Philly, upp som 4-6 Derby Princess. Halvarvet på en 20,0. Med 1500 meter till mål så har vi 5 Black Money i täten. Där bakom 2 Mariella Jibb. En bit ner följer 3 Cheese Philly på innen på dennes utsida, 6 Derby Princess. Där som två i andra spår, nummer 13, Mustang Elegance. Tredje ytter, 10, Yukon Pop, invändigt som 4, 1, Rooney. Bit ner som 4 i andra spår, 4, Tarzan SS. När ledande 5, Black Money kommer upp till 1000 meters passeringen på 1,18. 5 Black Money friskar undan där framme i täten. Där bakom 2 Mariella Jibb. Tredje inne nu för 6 Derby Princess. Där i andra 13 Mustang Elegance. Avslutar tillställningen gör 9 Alfons Loss. 12 Buzz Breadwinner. Ut ett spår återigen 6 Derby Princess. Vi alldeles strax går ut på bort långsidan med 5 Black Money i täten. Där utvändigt 6 Derby Princess, 13 Mustang Elegance som i sin tur följs av 10 Yukon Pop. I rygg på ledaren 2 Mariella Jibb. Jag har den här med dryg halvarvet till mål. Galopp 1 Rooney, en bit ut i spåren ser vi 4 Tarzan SS, 9 Alfons Loss. 5 Black Money leder, får alldeles strax 4 Tarzan SS på utsidan. Upp som tredje 9 Alfons Loss. 4 Tarzan SS har övertag på invändige 5 Black Money. På Tarzan SS utsida 9 Alfons Loss. Där bakom 2 Mariella Jibb. Vi har dem här vid upploppets början, då övertar 9 Alfons Loss täten. Det är 9 Alfons Loss. Där bakom 2 Mariella Jibb. Det är 9 Alfons Loss.